Hej, jag heter Hans Paulsson. Och jag heter Claes Dahlqvist och vi jobbar som bibliotekarier här på Högskolan Kristianstad och Lärande Resurscentrum. Och idag så ska vi prata om den vetenskapliga texten, vad det är för något, vad som kännetecknar den. Och det är inte alltid så lätt att avgöra vad som är en vetenskaplig text eller inte, men det är det vi ska försöka att reda ut här idag. För det finns som sagt några generella kännetecken och det är det som vi idag ska försöka att förklara. Om man ska prata om det sammanhanget där vetenskapliga texter produceras så kan man säga följande, Hans. Frame. Vetenskaplig text uppfyller ett antal kriterier och kanske ett av de främsta av dem är att det ska vara skriven av ämnesexperter och forskare. Och det är för att värdet på de här texterna vetenskapligt sett är ju lite högre än den vanliga texten. Och då ska det alltså vara någon som är riktigt duktig på sitt ämne som har författat den. Själva texten riktar sig till en specifik målgrupp och den målgruppen kan man säga är den akademiska målgruppen och andra ämnesexperter. Man skriver inte huvudsakligen för att den gemene mannen ska kunna ha någonting att läsa på kvällen, utan man skriver för att delge kunskap och forskningsmål som man har kommit fram till. Och då blir ju språket därefter också. Ännu ett kriterium när man skriver den vetenskapliga texten är att före den publiceras så att alla kan läsa den så ska den granskas. Man peer reviewar. Det betyder att det är någon som har samma status i forskningsgemenskapen som granskar texten och säger att det här är okej utefter vissa kriterier före den publiceras. Det kan även vara i vissa fall kollegial granskning som inte håller samma jättehårda kvalitetskrav, men det är i alla fall en granskning. Syftet som jag nämnde tidigare med den vetenskapliga texten är ju att den ska delge forskningsresultat. Så det är liksom målet med forskningen är att göra den känd för andra så att man kan använda sig av den. Och det gör man ofta genom en artikel eller att publicera sin forskning i vetenskaplig text. Sen har vi det här med primärkälla, som säkert många som ni lyssnar känner igen. En primärkälla är en del av den vetenskapliga texten och betyder att för att det ska vara den ursprungliga texten så ska det vara första gången som den publiceras. Det ska alltså inte vara någon som citerar den här texten eller gör en referens till den, utan det ska vara en källa som är direkt ifrån författaren och författaren ska vara den som har upptäckt det hela. Yes. Som sagt, Hans nämnde primärkälla. Primärkällor, och det är det ju för att det är forskningsresultat som publiceras för första gången, kan man säga. Men vad är då forskning lite mer specifikt? Man kan påstå att forskning är grunden för kunskapsutvecklingen i samhället. Det är det som driver kunskapsutvecklingen framåt. Det är där som ny kunskap produceras. Och man kan säga att det finns några olika typer av forskning. Det finns någonting som heter grundforskning. Det är när man systematiskt och metodiskt söker efter kunskap. Men kanske nödvändigtvis inte har ett speciellt syfte eller mål med sin forskning. Då har man däremot, när man pratar om tillämpad forskning, då har man ett bestämt mål för forskningen och hur man ska använda resultaten. Som sagt, då kallas det tillämpad forskning. Sedan finns det en tredje typ som kan kallas behovsmotiverad forskning. Och då så styrs forskningen utifrån ett specifikt samhällsbehov. Det kan vara på uppdrag av regeringen eller någon annan myndighet. Vad kan man då mer säga om vetenskapliga texter?
Vetenskapliga texter kännetecknas också av den form som de publiceras i. Det finns några olika former som vi ska ta upp här idag, olika publikationstyper. Så forskningsresultaten som sagt kan produceras eller snarare publiceras i olika typer och former. Och det kan också se olika ut beroende på vilket ämnesområde som forskningen sker i. Som exempelvis i naturvetenskapen så producerar man forskningen eller snarare publicerar forskningen i form av vetenskapliga artiklar. Det är den absolut huvudsakliga formen. Medan man inom samhällsvetenskapen och humaniora ofta publicerar i form av böcker och rapporter, ska sägas. Så vilka är då de formerna som vi kommer att ta upp idag? Vi har konferensbidrag, böcker och bokkapitel, vetenskapliga rapporter, redan nämnt, avhandlingar som kan vara av lite olika former och vetenskapliga artiklar. Mm. Men om vi börjar från början och tar då och pratar lite mer om konferensbidraget, så kan man säga följande. Att man som forskare då delger sin forskning genom att medverka på konferenser. Ett tillfälle där forskare träffas och presenterar sin forskning för varandra och för kollegor som har samma ämnesintresse. Och bidraget granskas innan, likt vetenskapliga artiklar som vi kommer att prata om senare. Mm. Så genomgår det faktiskt någon form av peer review-granskning eller referee-granskning. Så man skickar in som forskare då ett bidrag i textform. Sen går de här granskarna igenom bidraget och säger att det är okej att presentera på konferensen. Så man presenterar både genom att skicka in en text och genom att presentera muntligt på den här konferensen. Och när konferensen är färdig så brukar man sammanställa de här konferensbidragen som har skickats in då i textform i så kallade proceedings. Och det här är ett exempel på en proceeding, och sen ofta ut på det här sättet. Det är i bokform kan man säga, där de olika bidragen då finns med. De kan se lite olika ut, men oftast så är det i bokform och de består av de olika texterna, helt enkelt. Och proceedings är ju ofta när man presenterar dem en del av pågående forskning, kan man ju säga. Mm. Så det är ju inte ett slutresultat, utan en av anledningarna till att man åker till en konferens och presenterar någonting är att man kanske vill ha det testat utan att behöva publicera det slutgiltigt i en vetenskaplig tidskrift. Där har också namnet proceedings. Precis. Ja. Att som sagt att slutresultatet snarare hamnar i en annan typ av publikation sen. Vad har vi mer då, Hans? Ja du, Claes. Nästa steg då, böcker och bokkapitel. Det är ju det vi har fullt på hyllorna av i biblioteket, sägs det i alla fall. Det är klart att man kanske i första hand som student får fatt på vetenskapliga artiklar, men det finns ju minst lika mycket i böcker och i del av som bokkapitel. En monografi, alltså en faktabok, har vi någon sån här? Man kan ju säga att en avhandling är en form av monografi, men då föregriper vi lite grann vad vi ska prata om. Ja, precis. Ja. Okej, okay, vi tar det sen då. Ja. Okej, okay, en ren faktabok. Alltså, vad ska man säga? Avhandlingen kan ju skrivas om av samma författare till att vara en, jag ska inte säga populärvetenskaplig, men en lite mer tillgänglig upplaga av forskningen. Och då blir det en monografi som är precis lika faktaspäckad, men det kan produceras på ett annat förlag än själva universitetet där man har lagt fram den då. Sen så har vi kapitel i ett samlingsverk, antologi eller handbooks. Påminner lite grann om artikeln, eftersom man skriver utifrån ett visst ämne ett enskilt kapitel.
Och därefter så är det då en redaktör som sammanställer hela boken eller ansvarar för innehållet, att det passar det ämnet som man har utsatt sig för att skriva. Och det har vi ju exempel på här. Mm. Och de är oftast ganska tjocka, de här handboksen. Det är många bidrag som publiceras i bokform så här. Mm, precis. Och då kan man ju tycka att vad är det för skillnad på en conference proceeding och en sån här, en antologi? Ja, det är inte alltid man kan säga skillnaden därifrån heller. Men en conference proceedings, den är ju alltid att härröra till en konferens. Men en sån här antologi eller handbok, det behöver inte vara ett någon speciellt tillfälle som man har presenterat den på, utan det är helt enkelt så att man vill göra en forskningsöversikt utan att träffas. Det är vad man ska runda av den lilla biten. När man skriver en bok eller deltar med en text i ett bokkapitel, så gäller ju även här då att man granskas ju innan man publiceras. Alltså till viss del den här peer review-processen tillämpas ju även på denna typen av publikation. Och antingen så är det redaktören för boken som granskar det hela och står med sin ämnesexpertis som garant för innehållet. Eller så är det då sakkunniga ämnesexperter som tittar på det innan det publiceras. Till skillnad då från kurslitteraturen, eller inte kurslitteratur, till skillnad från vissa typer av kurslitteratur, ska jag säga. Inte all kurslitteratur, men mycket av kurslitteratur. Ja. Så är det ju här, precis som artiklar som vi kommer in på, sen också primärkällor. Det är alltså ny kunskap som presenteras för första gången efter att ha testats och genomgått så här. Böcker tar lite längre tid att producera än artiklar. Och därför blir det kanske så att man först producerar artiklar och därefter böcker. Och sen har vi ju då vetenskapliga rapporter. Nu har vi ju nämnt väldigt många olika begrepp här hittills. Men detta är ännu ett. Vetenskapliga rapporter skulle ju kunna vara en bok, men det är det inte. Utan en rapport är ju en redovisning av forskning som inte heller den står för att man ska doktorera, det vill säga det är ingen doktorsavhandling eller så. Utan man kanske kan säga som så att om vi tittar på den här till exempel, pedagogisk psykologi. Pedagogisk forskning under en femårsperiod heter den här lilla häftet. Och då har man skrivit en rapport för att sammanfatta hur forskningen i ett visst ämne ser ut under en tidsperiod. Och det kanske inte är föremål för att man ger ut en bok eller att man skriver det som en artikel, utan det blir helt enkelt en rapport. Och i det här fallet så är det väl en forskargrupp på Linköpings universitet då, som har skrivit. Mm. Och det är ofta de av forskare vid lärosäten som skriver rapporter. Just det. Likadant den. Den här lilla tunnan med röd rygg från Lunds universitet som ingår i en rapportserie. Nämner man ju ofta. Ja. Ja. Vet, pedagogiska rapporter från Lunds universitet i det här fallet. Och då kanske de ser lite enklare ut för att man enkelt ska kunna publicera dem utan att behöva lägga väldigt stora pengar på bara det. Då kan man så säga att oftast är det lärosätet som ger ut dem, där forskaren hör till. Det kan vara ett sätt att sprida och tala om att vi håller med sam på med den här forskningen på vårt lärosäte. Den kan också vara så att olika myndigheter som ger ut rapporter, och då pratar vi kanske ofta om statliga myndigheter som Skolverket, Migrationsverket och en icke-statlig myndighet då, Vetenskapsrådet, ger också ut en rapportserie som innehåller. Men det är lika god forskning som i de andra publikationsformerna som vi har pratat om hittills. Sen har vi nästa steg och avhandlingen. Den känner man ju också till sen tidigare. De flesta har hört talas om doktorsavhandling. Även de kan se lite olika ut. Om du trycker fram nästa. Det finns ju då, vi kan nämna att det finns doktorsavhandling och licentiatavhandling. Mm. Det är i grund och botten samma sak, bara att licentiathandlingen är på en lite lägre nivå än doktorsavhandlingen. Kan man säga att en doktorsavhandling på halva tiden. Ja. Så om det tar då 4 år
4 års heltidsstudier att skriva en doktorsavhandling, så tar det 2 år att skriva en licentiatavhandling. Ja, precis, precis. De kan se ut på lite olika sätt. Det här är då en vanlig doktorsavhandling som är utgiven av någonting som heter Publiceringsföreningen Valfrid, som är knuten till Göteborgs universitet. Men oftast så känner man igen dem utseendemässigt, och då menar jag inte att innehållet är likartat, men de har alltså samma formgivning, och det är ju då för att man vill visa att de hör till ett visst lärosätt. Ja. Ja. Så, då känner man igen att det är Stockholms universitet. Precis, just i det här fallet då. Ifrån institutionen för pedagogik och didaktik, om det ska vara noggrann. Doktorsavhandlingen är ju slutresultatet av en forskares studier som leder fram till att han blir doktor. Så precis som det står på skärmen här, redovisning av doktorands forskningsresultat. En doktorand är ju lika med forskarstuderande. Mm, precis. Och det stora med just doktorsavhandlingen är ju då att man lägger fram den och försvarar den. Så ja, om ni kanske är bekanta med någon som har doktorerat eller har någon lärare som har pratat om det, så är det ju en väldigt, väldigt stor grej i själva studentens liv, om man säger så. Det markerar lite grann att nu är man färdig med sina studier, och nu har man kommit så långt som man kan komma inom den akademiska graden, och sen så får man helt enkelt börja arbeta och forska. Nu har man ju forskat på riktigt redan innan dess, men nu slipper man i alla fall tänka på att redovisa det och få poäng för det. Så själva disputationen då, som man kallar det för, när man lägger fram sin avhandling och får den ventilerad och försvarad, eller får försvara den, det är så att säga höjdpunkten i den akademiska karriären, kan man kalla det för. Ja, den sista typen vi ska ta upp då, det är ju den vetenskapliga artikeln, och det är väl kanske ändå den vanligaste formen av vetenskapliga texter. Och framförallt är den väldigt vanlig inom vissa ämnestraditioner, men den blir vanligare och vanligare också inom humaniora och samhällsvetenskap. Mm. Och vad kan man då säga om den vetenskapliga artikeln? Vad är det som kännetecknar den vetenskapliga artikeln då? Den ingår i vetenskapliga tidskrifter. Och de kan se lite olika ut också, såklart. Det här är en svensk vetenskaplig tidskrift som heter Pedagogisk forskning i Sverige. Den ser ut sådär. Och så har vi någon annan här som är på engelska. Periodontics and Restorative Dentistry. Den ser ut sådär. Så i de här ingår det då ett x antal artiklar. Mm. Helt enkelt. Just i det här fallet så är det ju då en många checka illustrationer om tandvård. Ja, det kan ju vara trevligt. Ja, verkligen. Ja, man kan nämna det att det finns lite olika typer av artiklar. Jag kommer inte gå in närmare på exakt vad det är som skiljer dem åt, men man brukar tala om originalartiklar där författaren då genomför och beskriver empiriska studier, som man säger. Det vill säga att man studerar någonting i verkligheten. Man kan studera människor, en grupp av människor. Och utifrån det man kommer fram och för första gången beskriver resultaten ifrån det här. Då kallas det originalartiklar då. Sen finns det en typ som heter översiktsartiklar. Då man går igenom tidigare forskning och kritiskt granskar den och pekar på brister i den. Eller säger att det är bra. Men man kritiskt granskar då tidigare forskning helt enkelt. Sen finns det någonting som heter teoretiska artiklar, där man utvecklar nya teorier helt enkelt utifrån existerande forskning och teorier. Så då är syftet att helt enkelt utveckla teorierna. Vad kan man säga mer om artiklar? Peer review, som vi pratar om, som är ju kännetecknande kanske egentligen för all vetenskaplig text, mer eller mindre kan man ju säga. Men en artikel genomgår ju kanske en
faktagranskning kan man ju kanske också påstå. Mm. Och då är det en sån kollegial granskning som man gör då. Då är det ett redaktörsråd, precis som det med de här handboksen, så är det ett redaktörsråd som går igenom och kollar och säkerställer kvaliteten på forskningen och på texten som då den här forskaren har skickat in till den här tidskriften. Och de bedömer om den håller måttet och om den ska publiceras helt enkelt i tidskriften då. Och de gör ju det på lite olika sätt. De kan vara väl mer eller mindre hårda och det kan vara olika status också på de här tidskrifterna. Vissa tidskrifter har väldigt hög status och det är väldigt svårt att bli publicerad och accepterad. Medan andra inte alls har de kraven. Så det är... Det kan skilja sig väldigt mycket. Som forskare så är det ju en ära att få sitta i en peer review board, som man säger. Då har man ju verkligen bevisat sin skicklighet inom området när en tidskrift, kanske då av riktigt hög dignitet som Science, ber en att sitta med och granska andra forskares artiklar. Det är också en del av vetenskapligheten som är värd att nämna. Ja. Faktiskt. Och ett sätt för forskare att klättra på karriärstegen och att hamna i ett sånt advisory board, som det då heter. Ja, vad har vi mer som kännetecknar artikeln? Den är ju lite speciell på så vis att den har en väldigt speciell struktur och inte på något sätt då har att göra med artiklar i andra typer av tidningar eller tidskrifter. Som här har vi Kristianstadsbladet till exempel. Det är alltså inte vetenskapliga artiklar som finns i Kristianstadsbladet. Och det är heller inte vetenskapliga artiklar som ingår illustrerad vetenskap. Illustrerad vetenskap, som gör en populärvetenskaplig tidskrift brukar man ju säga. Ja, just det. Och vad menar man med populärvetenskaplig tidskrift egentligen? Har man svar på det? Ja, alltså det man kan säga är väl att det behöver ju faktiskt inte vara en sakkunnig eller forskare i ämnet som skriver artikeln. Men det kan vara det. Precis. Framförallt så är det ju inte primärforskning. Det är ju inte originalforskning. Utan snarare så skriver man om redan existerande forskning och vad som har sagts i något visst ämne då. Det är väl inte ovanligt att just illustrerad vetenskap kanske hämtar inspiration ifrån de vetenskapliga tidskrifterna och sen skriver en populärvetenskaplig artikel utifrån det här. Det kan vara rätt så tråkiga texten om myror eller någonting som de ger en vinkel på så att det blir häftigt istället. Ja, och illustrerar mer med fräcka bilder och så. Så... Det är inte samma sak populärvetenskapliga artiklar som vetenskapliga artiklar. Jag tror jag föregrep lite grann där förut. Just att det inte var samma sak som att inte artiklarna i typ Kristianstadsbladet är samma sak som vetenskapliga artiklar. Det är det inte. Och det är inte heller samma sak som artiklar som ingår i en typ sån här tidskrift. Som förskolan som ges ut av Lärarförbundet. Precis. Så det här är ju en sån typ av branschtidskrift kan man ju säga. Och artiklarna där i kan vara skrivna av forskare ibland. Men det är ju inte så att det på något vis är originalforskning eller primärforskning som publiceras där i. Nej. Och det är ju, om du håller upp den här förskolan igen, så det är ju typexempel på vad ni kommer att stöta på när ni söker artiklar till era arbeten. Att man hittar någonting som är skrivet av en forskare och det låter hyfsat vetenskapligt, men det är publicerat i förskolan. Och då är det, troligtvis är det sekundär information eller så är det helt enkelt bara som så att man vill ha blivit ombedd av till exempel Lärarförbundet att bara säga några ord om ett ämne som är aktuellt men som då inte behandlas forskningsmässigt i tidskriften. Så pass upp. Precis. Mm.
Sen är det ju så här då att vetenskapliga artiklar ju oftast är på engelska. Till många förtret, många tycker det kan vara lite jobbigt att läsa på engelska, men även om man är svensk forskare faktiskt så vill man ju nå ut så mycket som möjligt med sin forskning. Mm. Och då skriver man ju på det akademiska språket ju, som ju är engelska då. Mm. Som sagt, men det finns ju ändå, som jag visade, det finns ju ändå forskning som är på svenska, ja. Såklart. Mm. Men det är inte alls inte i närheten lika mycket som det är på engelska. Nej. Det kanske enklaste sättet att hitta en vetenskaplig artikel, det är att gå till bibliotekets hemsida på nätet, eller snarare bibliotekets sidor på nätet. www.hkr.se/biblioteket hittar ni startsidan på. Och som sagt, artiklar är ju framförallt tillgängliga på nätet ju, och tidskrifterna är också då såklart på nätet, och man kan med lätthet då, som ni ser på den här sidan, skriva in vad man vill söka på för ämne och också kryssa i att de ska vara vetenskapligt granskade. Och man kan också kryssa i fulltext så att man får upp artikeln i sin helhet och kan bara skriva ut den. Så här. Det är ju det absolut vanligaste sättet. Mm. Det är ju på nätet man hittar vetenskapliga artiklar helt enkelt. Ja. De ser likadana ut nu som de gjorde när de fanns i tidskrifterna. Så ja. Det är ju egentligen ingen skillnad. Bara med att vi har varken plats, lust eller pengar till att prenumerera på 10 000 papperstidningar. Så därför har vi dem i elektroniskt format och så kan man leta upp dem därifrån. Nej. Och läsa dem online också. Och de finns oftast bara som sagt som online-tidskrifter. Yes. Precis. Helt enkelt. Precis. Ja. Nu tänkte vi att vi skulle gå in på själva innehållet i texten. Vad som kännetecknar de olika delarna av den vetenskapliga texten. Då kan man använda sig av en minnesregel eller en formel, eller vad man väljer att kalla det, som man kan kalla för IMROD. Och vad betyder då det, kan man undra. Mm. I ett IMROD, det står för introduktion. Introduktion eller introduction. M-et då, det står för metod. Eller på engelska method. Sen har vi resultatet. Eller results på engelska. O-et står helt enkelt för och. Och sen på engelska kan man säga IMROD då. Och då är ju det lilla A-et står ju för and då såklart. Och det står för diskussion, eller discussion. Då. Så det här är den minnesregeln som man kan tänka på. Då är det de olika delarna helt enkelt som ingår då i den vetenskapliga artikeln. Sen kan man komplettera IMROD också med abstract och referenser. Så har man då slutligen 1, 2, 3, 4, 5, 6 olika delar som den vetenskapliga artikeln består av. Eller den vetenskapliga texten, ska vi vara tydliga med att säga. Det gäller inte bara artikeln, den här strukturen, utan den kan faktiskt appliceras på egentligen alla typer av vetenskapliga texter. Men kanske framför allt artikeln har en sån tydlig struktur. Vi tänkte att vi skulle gå in och förklara de olika delarna i IMROD-strukturen då, och abstrakt referenser. Och då har vi valt en text att exemplifiera de olika delarna utifrån. Och det är artikeln där som ni ser en referens till. Det är den här artikeln av våran Agneta Jonsson. Hon är forskare här på Högskolan Kristianstad och hennes kollega vid Göteborgs universitet. Som har skrivit en artikel då. Communicating with young children in preschool, the complex matter of a child perspective. Och sen ingår den i tidskriften Early Childhood Development and Care. Så. Abstractet, Hans. Ja, Claes, tack. Så. Jag har redan pratat med det lite grann här. Som abstract hittar man
oftast i början av en enbart artikel då, men i alla fall i början av en tidskriftsartikel. Och det är alltså en kort sammanfattning av hela artikelns innehåll på samma språk som artikeln, men det kan även vara som så att abstraktet kanske är på engelska, men resten av artikeln kan vara skriven på tyska eller kinesiska, eller vad det kan vara. Det finns lite olika varianter på det där. Och i anslutning till abstraktet så anger man ämnesord eller keywords. Tittar ni i databasen för att söka artiklar så är det keywords ni kommer att använda. Och då är det antingen artikelförfattaren som har skrivit att de här ämnesorden är relevanta för den artikeln. En keyword är alltså ett ord som beskriver innehållet i artikeln. Så att och som författarna själva väljer. Ja, precis. Just det. Och en annan väldigt viktig grej som finns i anslutning till abstraktet, alltså i början av artikeln, för det står nästan alltid först om du ger mig en artikel där. Ska vi titta den på den? Jag tar den här. Så. Vi tittar på där. Där har du abstraktet, alltså den kommer först. Och så där uppe är titeln på tidskriften. Och den sista grejen som jag ska nämna då, det är alltså då affileringen. Det vill säga, var hör författarna hemma? Det står också i anslutning till abstraktet. Alltså, var är de verksamma och var bedriver de sin forskning? Och det kan vara Högskolan i Kristianstad eller University of London City eller Göteborgs universitet eller vad som helst. Eller företag också, om det är till exempel Astra eller någonting sånt. Mm. Står det här? Yes. Introduktion är nästa del, eller det är det som står för i-et då i IMRAD-strukturen. Och den kan ju se lite olika ut beroende på faktiskt vilket ämne som artikeln är skrivet i, vilket akademiskt ämne som är skrivet i. Som sagt, i naturvetenskapliga ämnen så är det en väldigt tydlig struktur, och där det oftast heter faktiskt introduktion. Men i just den här artikeln som vi har så ser det lite annorlunda ut. Man kan säga att introduktionen är uppdelad på olika delar. Men vad de har med i alla fall, och som är ganska tydligt, är att de har en teoretisk bakgrund med tidigare forskning, där den beskrivs. Syftet presenteras, och just syftet kan vara lite lurigt att hitta, det kan vara lite så inbakat i texten, men oftast så har man ju, eller man ska ha ett syfte med sin text. Och det kan ju preciseras ytterligare då, det här syftet i form av en forskningsfråga som man då sen ska besvara i, som vi kommer till senare idag i diskussionen. Man gör avgränsningar om det behövs, och det behövs ju oftast göra. Så då motiverar man varför man har valt att göra de här avgränsningarna, så att man har ett hanterligt material att jobba med. Och som sagt, så kan introduktionen kan heta lite olika och ha lite olika delar beroende på just ämnesinnehållet då. Men om vi tittar på lite mer på den valda texten, så ser vi det att den teoretiska bakgrunden finns ju med ganska så tydligt där under en rubrik som heter background. Och de har också en tydlig forskningsfråga. Men inte under en egen rubrik, utan den står inne i texten. Den är inne i texten och inbakad, som sagt, precis. Ja. Så det, introduktion är inte alltid som det heter, den här delen av texten då, utan det kan heta lite olika och ha lite olika delar, som sagt. Men det innehåller alltid de här delarna, men väldigt ofta de här delarna som jag beskrivit här. Sedan så har vi metoden, Hans. Mm. Det är också en del av den vetenskapliga texten, eller framförallt den vetenskapliga artikeln, och är ju då M1 i IMRAD. Och syftet med metodbiten är ju att man ska redovisa hur man har gått tillväga för att få fram den fakta som man presenterar. Och den fakta som man då säger är rätt. För det tycker man ju om man har forskat fram någonting.
Det finns två delar då. Det är metod och så är det materialet. Materialet kan ju vara, det kan vara inom kemin, liksom, vad ska man säga, substanser. Men det kan man ju inte redovisa mer än skriftligen då. Men det kan även vara typ intervjuunderlag. Det beror lite grann på metoden som man redovisar. Det finns ju kvalitativ eller kvantitativ metod. Den ena är ju då kanske kvantitativ metod. Då kan man säga att man gör ju en väldigt mängd- eller breddbaserad undersökning. Det kan till exempel vara en enkätundersökning eller att man räknar antal änder på en sjö eller vad det är för någonting och drar slutsatser utifrån det. Och den kvalitativa metoden är ju då när man så att säga går mer på djupet. Man gör en intervju med en person eller man kanske gör en observationsstudie kan man göra, ja. Visst, absolut. Eller man så att säga dissekerar. Det är faktiskt någon form av observation det också inom naturvetenskapen. Som det står här, det empiriska materialet, det som undersöks beskrivs. Alltså det empiriska, det är ju då vad som undersöks, alltså empiri, om ni kan få tala som tidigare. Den här delen är väldigt viktig för att ett kriterie på vetenskaplig text är att andra forskare ska kunna ta ditt material och göra en bedömning av att din slutsats är rätt bara utifrån det som du har redovisat. Och man ska kunna göra om undersökningen. Kan man säga att man ska kunna nå samma resultat ungefär? Det är det som är syftet. Du ska liksom inte få ett annat resultat om du gör om min undersökning, för då måste du ifrågasätta mitt resultat, helt enkelt. Men att man redovisar allt detta även i artikeln. Det kan ju vara att man även då hänvisar till sin egen tidigare forskning, om man då inte har riktigt textutrymme för att redovisa all data. Men det ska finnas möjlighet att granska och göra en bedömning och se att det här stämmer överens utifrån det som du har skrivit i texten. Och i vårt exempel här så finns det ju till och med en rubrik som heter metod, eller method, som börjar med "This study is a qualitative study and data was collected in 2008. Och då har vi alltså redan från början klargjort att det är en kvalitativ studie från 2008 och att datan samlades in 2008. Och materialredovisning har vi också, inte som en egen rubrik, men i alla fall redovisat i en egen mening. "The data generated consists of a total of 2 hours of video observation of a single teacher." Han har alltså videofilmat lärare i 2 timmar när hon arbetade med sina elever. Och det är väl inte helt omöjligt att den här datan då som man refererar till, nu kan du inte skicka med materialet i artikeln, men den finns ju tillgänglig hos forskaren. Man får absolut inte göra sig av med det här när man är färdig med det, utan det ska ju finnas klart så att man kan gå vidare och presentera ett resultat. Precis. Och det var din boll med. Det var min boll. Ja, men då fortsätter väl jag då. Ja, ja, okej. Okay. Resultatet då, precis. Egentligen så kan ni ju redan nu förstå vad det är jag syftar med resultatet. Men det är givetvis också en väldigt viktig bit av forskningstexten. Ja. Ja, att man ska redovisa vad man har kommit fram till. Forskningsfrågan som vi tidigare har tagit upp besvaras, om det går att besvara den. Resultatet kan redovisas i olika former. Det kan vara skriftligen, det kan vara som ett diagram, det kan vara bilder, det kan vara en fysisk produkt eller någonting. Men i texten då så, ja, så ska den finnas med och den kan rubriceras på olika sätt, som till exempel results, findings, conclusions, observations, det vill säga resultat, fynd. Kanske inte så vanligt på svenska, men det är ändå fullt korrekt att skriva på det viset. Conclusions, slutsatser, och observations, det är då observationer. Och allt det här har man med i sin artikel, så att man kan, ja, det är egentligen det här man vill ha fram i artikeln, liksom att nu har jag kommit fram till att så här är det på grund av någonting. Det var väl inte mer. Och i den här artikeln då så har de valt att kalla den här delen för findings, helt enkelt. Just det. Ja, då kommer vi till den sista delen av, i alla fall av IMRAD-modellen då.
det diskussion. Och i den här delen så, så diskuterar man resultatet. Man tolkar och värderar och analyserar helt enkelt det som kom fram i den föregående delen, mm. resultatdelen. Då. Och det är väl här som egentligen den nya forskningen produceras. Det är här man drar slutsatserna och det är också här som man kopplar till tidigare forskning. Då. Men man kan säga att som sagt att det här forskningen görs, eller i alla fall att den resultatet syns. Den förra delen av resultatet var ju mer rakt upp och ner, man redovisar resultatet medan man i diskussionen då faktiskt tolkar, värderar och kommer till någon form av slutsats utifrån resultatet. Man kan säga som så att i metoden så konstaterar man att någonting har skett, men i diskussionen kommer man fram till varför. Ja, precis. Ja. Exakt. Och det är vanligt också att man i diskussionsdelen också ger förslag till ytterligare forskning. Att det här skulle vara intressant att ytterligare forska vidare på utifrån det som vi faktiskt har kommit fram till. Och diskussionsdelen kan också kallas lite olika beroende på ämnet, på forskningsämnet. Det kan vara diskussion, discussion, conclusion, implications och så vidare. I exempeltexten här då så kan vi se att de har med koppling till tidigare forskning, men inte som en egen rubrik, utan den är liksom inbakad i texten. Medan de ju faktiskt har en rubrik med implications, kan man ju tolka som slutsatser. Och det står att findings show that in her daily work the teacher deals with a broad variety of content issues where... Och så vidare. Så mer eller mindre tydligt där i den här delen också, faktiskt. Ja, då har vi nästa del då som ligger liksom också likt abstraktet utanför IMRAD. Mm. Eller IMROD. IMROD, ja. Och det är referenslistan. Lite så väldigt konstig förkortning om man har haft med ett A i början, ja. Och ett R till slutet. Precis. Så ingen som kommer ihåg det. Referenser, sist men inte minst, kan man säga. Det är ju väldigt, väldigt viktigt. Vi har ju nämnt källor flera gånger när vi har pratat här tidigare. Och när man skriver en vetenskaplig text och man hänvisar eller stöder sig på någonting så måste man redovisa vad är det jag stöder mig på och var jag hittat det någonstans. Och då gör man det i referenslistan. Sen så kan man ju givetvis i den löpande texten hänvisa till de här referenserna på olika sätt. Men det viktigaste är att man kommer ihåg att redovisa dina källor. Mm. Redovisa dina referenser, alltså vad är det som du, vilken tidigare forskning, vilka tidigare artiklar är det som jag har stött mig på eller använt i den här artikeln för att visa på att min tes eller vad jag säger är rätt. Och det är väldigt viktigt att man redovisar sina källor, annars kan man åka dit för plagiering. Och det gäller även studenter. Ja. Det är inte alls bra. Hur ser det ut i texten då? Ja, just det. Kan man se någonting? Givetvis så ser man ju den. Alltså referenslistan då, om vi kallar det för det, är ju alltid sist i artikeln, kan man kalla det för. Och hur den formateras, alltså hur referensen är utformad, det varierar beroende på vilket system som man har använt sig av. Men i det här fallet så ser det ut att vara, ska vi se, Harvard måste det vara. Tycker jag det ser ut som ganska rakt upp och ner. Det viktigaste när man skriver referenslistan är att man är konsekvent. Exakt. Att man inte blandar en massa olika typer av texter. Och här finns det, och då står det att vi har använt oss till exempel av hållpunkter för lärande av någon C. Björklund från 2007 och så vidare. Och just den här Björklund, som jag nämnde tidigare med, så gör man ju hänvisningar till de här referenserna eller artiklarna in i löpande texten. Och då kan det se ut på det här viset att man skriver någonting och sen inom parentes ut, skriver man ut vilken referens det handlar om. Liksom. Och då blir det så. Så slutligen då så tänkte vi prata lite grann om textanalys. Och vad det är för stilmässiga drag eller vad som kännetecknar själva texten. Och det man då kan säga om den vetenskapliga texten, det är ju att, som vi pratade om förut, som Hans nämnde, det här med att man
refererar på ett konsekvent sätt hela tiden i sin text när man hämtar andras tankar och... Mm. Ja, alltså man refererar till andra, man säger inte bara att det påstås att, utan man anger att forskare Svensson sa 2007 att det ligger faktiskt till på det här viset. Då refererar man till andra forskares texter. Ja, och oftast också sin egen forskning såklart. Mm, absolut. Det som man brukar säga om en vetenskaplig text är att den tillhör en viss genre då, som brukar kallas för formell sakprosa. Och det är ju det här att texten är väldigt saklig och den är, kanske man kan tycka, ganska tråkigt framställd. Men det är för att den ska vara så tydlig och saklig som möjligt. Man har ofta en neutral form. Man skriver inte jag eller man skriver inte vi, utan man skriver snarare att resultatet visar. Och resultatet visar att... att huruvida det är korrekt eller icke att dra slutsatsen utifrån givna värden återstår för andra forskare att visa. Man eftersträvar att helt enkelt vara ganska osynlig och opersonlig. Ja. Precis. Och såklart så använder man ju inte talspråk eller slang i en vetenskaplig text. Man ska passa sig för att använda vaga och oprecisa uttryck, som till exempel mycket, lite, lagom. Man ska försöka vara så exakt och precis som möjligt i sin text då. Och mångtydiga begrepp som man kan tolka på lite olika sätt ska man också passa sig för att använda. Och såklart att man inte ska ha egna tyckandet och man inte ska ha egna åsikter och värderingar om saker och ting, utan man ska hålla en neutral ton helt enkelt. Mm. Som jag sa, man ska undvika subjektiva värderingar. Yeah. Att man inte ska tycka någonting, utan om man har någonting att säga så ska det vara väl underbyggt. Mm. Och faktiskt, till skillnad från vad man kanske kan tro, så ska ju en vetenskaplig text vara enkel och läsbar. För att man faktiskt som läsare ska kunna förstå innehållet. Ofta så kanske man tror att en vetenskaplig text, att ju svårare den är, ju den är desto bättre är den. Men det är ju snarare tvärtom faktiskt. Mm. Att man ska eftersträva ett enkelt språk. Mm. Även om det är ett ganska svårt ämne så är det enkelheten som eftersträvas. Man minimerar risken för att det ska missförstås helt enkelt. Precis. Det är ju det viktigaste. Att det ska inte föreligga några tolkningssvårigheter. Yes, och sen den sista punkten, det är den här röda tråden. Och det har ju att göra med den här IMRAD-modellen, eller IMROD-modellen, att man följer en ganska tydlig mall hur man ska skriva, och man ska vara tydlig och konsekvent och inte komma på stickspår i texten, utan man följer en röd tråd som gör det lätt för läsaren helt enkelt att följa med i texten. Det handlar ju om att förmedla vetenskapliga resultat, inte att underhålla läsaren. Man ska kunna förvänta sig att vissa delar finns i en vetenskaplig text, och då gör det också att du behöver inte sätta dig in i precis allt. Du kan ju faktiskt hoppa direkt till en viss del av texten och veta om att det ändå finns, så att säga, redovisat på ett rätt sätt det man har kommit fram till. Läsaren ska veta vad ska kunna förvänta sig att den ska vara på ett visst sätt, en vetenskaplig text. Så. Det handlar om det, att det ska vara så tydligt och konsekvent som möjligt för att göra det så enkelt som möjligt för läsaren. Det var det. Ja, då säger vi tack och hej ifrån Claes Dahlqvist och Hans Paulsson. Och det är ju som så att ni som har sett den här filmen, om ni behöver hjälp med någonting som Elav kanske hjälper, eller vad det kan vara, så är ni välkomna till biblioteket på Lärande och Centrum i Skånska Franstad. Varje dag har vi drop-in just nu. Och har du inte möjlighet att komma
till campus i högskolan, så kontakta oss ändå. Vi ställer upp och hjälper till efter behov. Det kan vara att vi svarar på e-post eller att vi träffas här vid ett tillfälle eller att vi möts via Adobe Connect till exempel. Ja. Ja. Då tackar vi för oss. Tack, hej. Tack, hej.